här med min lilla familj i sängen. Vi har faktiskt fått en ny säng så det är jätteskönt. Men vi tänkte visa ett paket som vi har fått hem ifrån lekmer.se. Och här har vi en del av innehållet. Och det är lite olika flaskor och dinappar och en flaskborste från Dr. Browns. Och ska vi... jag ta fram den? Ja, det kan du göra. Och så kan vi kolla. Ja, ska vi kolla. Här har vi flaskborste. Ja. En liten napp. En flaska. Massa flaskor. Ja, det är ett så här gåvosätt typ, eller vad man ska säga. Ja, och det fanns i rosa också, men ja, vi ville ha blått. Vad är det här för någonting? Svårt att säga. Oklart. Ni får skriva om ni vet. Ja, ni får skriva om ni vet vad det är. Men så här såg innehållet ut i just det sättet i alla fall. Och vi har försökt att införskaffa lite olika typer av flaskor och nappar och så. Bara för att man vet inte exakt vad bebisen kommer tycka om. Och det verkar vara väldigt olika från barn till barn. Vad de gillar för någonting. Så vi tänkte testa lite olika. Ja, precis. Sen andra grejer som vi också fick med i paketet. Det var en sänghimmel, våran säng. Eller till bebisens, till bebisens säng. Och den står där. Och det är en stocke sleepy. Sen ett lakan också. Ja, ett lakan är lite så här beigeaktig färg. Så det är jättefint. Och sen även sänghimmel där, den är ju vit. Så vi kände att det passade bäst in i vårt rum. Så det ska bli jättekul. Och vi visar såklart det färdiga resultatet sen också när vi har bäddat klart och så. Fått upp allting. Det blir kanske helgens syssla. Sen ska vi nog få hem lite sängkläder också, tror jag. Ja, ah, precis. Idag borde vi få dem. Ja, och de visar vi kanske i nästa klipp i så fall. Och sist men inte minst har vi en till grej. Det roligaste. Det är vår skötväska. Ja, och den matchar jättefint med vår fina vagn. Och den är också ifrån lekmer.se. Den står här borta, vi ska se. Där är vagnen. Och ni ser att det är samma färg på dem. Så det känns jättekul. Så det ska bli jättekul att fylla den och börja liksom få ordning på det. Miniväska i skötväskan. Det är jättekul att allting matchar i färg och så. Jag som är så här matchningsgalning tycker att det är jättekul. Så det kommer att bli jättebra och det ska bli kul att börja packa den och fylla den och få lite ordning. Men det var innehållet i det paketet i alla fall. Vi kommer nog att visa lite mer sen när vi har bäddat sängen och sådär. Så att ni får se hur slutresultatet blev. Och här har vi det slutgiltiga resultatet av bebisens säng. Nu har vi tvättat upp allting och bäddat klart den. Och där har vi lakanet som är trätt över madrassen. Och sen har vi ett babynäst ovanpå. Och i babynästet så har vi stoppat två av bebisens leksaker. Eller en sån här snuttis. Och sen en sån här jättemysig kanin. Och snuttisen är ifrån Kappahls Newbie. Och den här mysiga kaninen är från Teddykompaniet, tror jag att det heter. Om jag inte minns fel. Den har vi visat i tidigare avsnitt också. Och sen här är då sänghimmel. Så det blev jättefint till sist. Och där har vi hundarna som ligger och sover i sängen. Så jag tror att det kommer bli jättebra det här. Däremot så kommer nog bebisen att sova mellan oss till en början. I babynästet i sängen. Men det känns ändå bra att liksom spjälsängen är färdig och klar. Och så här ser magen ut i vecka 33. Och vi var hos barnmorskan för ett tag sedan. Och då sa hon att bebisen förmodligen redan har vänt sig med huvudet neråt. Och det känner jag ganska mycket för att jag upplever väldigt mycket tryck mot urinblåsan på ett annat sätt än vi gjort tidigare. Men förmodligen så ligger han upp med fötterna här uppe och sparkar på revbenen och sen har han huvudet här nere. Vi fick också lyssna på hjärtat och det såg jättebra ut och så tog jag lite sån här blodsockerprover. Vad var det mer? Vad var det med? Det var inte så mycket mer. Nej, jag tror de skippade att kolla igen allt för det såg ganska bra ut senaste gången. Precis. Och sen fick vi veta lite om så här mamma och pappagrupper och sådana saker. Men så här ser den ut i alla fall i vecka 33, så det är nära nu. 7 veckor kvar ungefär, och max 9 då. Så det känns jättekul att det är så pass nära. Och det är många som har velat följa med i våran vardag lite mer. Så jag tänkte visa vad vi har för oss ikväll. Och just nu sitter Fjodor här och skär sushi. Och det har vi gjort ganska ofta nu på senaste tiden, för det har varit ett av mina största gravid-cravings. Just sushi, jag bara säger. Svårt att säga. Men
det är färdiga resultatet än så länge. Och där sitter han och skär. Du är så duktig, älskling. Tack, mamma. Och hundarna, de springer runt och leker. Eller hur, Dexter? Och Dexter fyllde 3 år för några dagar sedan här bara. Så han blev en stor kille. Men så här ser det ut i alla fall. Eller kan det se ut en vanlig kväll hos oss. Det varierar ju lite. Men det är jättekul att ni vill se lite mer av vår vardag. Så vi ska försöka bli bättre på att filma det också. Vad vi håller på med på kvällen och dagarna. Ska du säga hejdå, älskling? Hejdå. Hejdå, vi ses nästa vecka igen. Ska du säga hejdå, Dexter? Hejdå. Hejdå.